Hej. Hej Britta. Jag tänkte så här, kan inte ni vara konferensier? Du Rebecca och Therese på onsdagskonserten. Nej men alltså, jag vet inte, det är ju tisdag idag och efter tisdag kommer onsdag och onsdag är ju konserten. Så jag, jag tror att det kommer nog gå. Ni kommer lösa det, tjejer. Men alltså, vi har inte tid. Jo. Nej men alltså, vi har. Nej, en dag Britta. En dag. Ja men. Nu gör ni det. Ja, okej. Bra. Ja, Olle, då kan vi köra igång här. Kära elever, det har nu blivit dags för ett scenbyte. För er som inte vet det så är det de som har varit på scen, de går ut och de som ska upp på scen går bakom. Och jag tänkte nu att eftersom Trixie Brix är på besök så tänkte jag dra ett litet skämt. Har ni hört den om den passionerade majoren som hade telefonnumret 12 12 12? Vet du vad han sa när han svarade i telefon? 1 2 1 2 1 2. Wow! Olle, det är Bianca. Är det okej om jag sticker? Det är ju ändå paus nu, för jag måste hem och vabba för jag har sjuk barn hemma. Är det lugnt eller? Fan vad bra! Vadå? Är pausen redan slut? Okej. Men det här är Elias och han ska framföra sitt projektarbete. Och Elias, vad har du haft för projektarbete? Jo, jag har haft ett projektarbete som har gått ut på att jobba med en looppedal som jag har här nere. Om ni kanske inte ser det. Gör ni det? Nej, det var ju synd. Jag håller på att trixa här lite med mina fötter ibland så här. Så då är det min looppedal. En looppedal gör så att man spelar in en liten grej på ett av tre olika tracks. Och så gör det så att det går om och om och om igen. Och så spelar man in flera olika grejer liksom på den här looppedalen. Så det blir en liten låt till slut. Och vad heter den här låten? Den har ju äntligen fått ett namn. Ja, den heter då Death Speak. Jag vet inte riktigt om det är så jätte... Det låter lite allvarligt, men det kanske inte är. Mitt snus är slut och jag behöver lite nytt kaffe och kopieringsapparaten krånglar så jag får väl sticka. Jag kommer sen. Ja, nu är det då dags för scenbyte, så alla som är bakom scen går av och alla som är utanför scen går på. Och nästa låt heter Pressure and Time med Rival Sons. Och det är ett eget bidrag av Axel F, Marika, Anna Amanda, Axel A och Daniel. Britta? Ja, Martin? Jag skulle vilja berätta en sak för dig. Jag önskar det vore något mellan oss. Ja, jag också. Typ en vägg. Hej Jonas. Alltså, vi har ju pratat om det här på sommarkvällen. Och jag har ju hört nu. Och du måste tänka på det här med att stå stadigt. Ja. Och känn känslan. Ja. Gå in i bubblan. Ja. Bra. Och känn. Jo. Jonas. Jo.
Det är okej att gråta. Jo.